Jag mötte Buddha i ett mil på McDonalds eller var det Robert Aschberg eller något överviktigt skinnet du som helst. Var det uppenbart ett tecken ifrån någon på hur jag borde staka ut mitt liv? Varför skulle annars jag som bara sökte efter mat utan miljoner kunder få just detta mil på mitt fat? Jag mötte Buddha i ett mil från McDonalds. Nu vet jag hur jag ska leva ut mitt liv. Jag såg ett UFO upp i skyn här om natten. Eller var det flygplanslampor eller månen eller Venus, hur som helst. Var det såklart ett budskap ifrån rymden och jag hade nästan inte druckit alls. Om andra inte såg det jag såg är det synd om dessa. Men jag vet väl vad jag vet, jag såg den natt jag tittade upp. Jag såg ett UFO upp i skyn här om natten. Hurrejka, nu vet jag att det är finns. Ingen kan säga att jag inte är kritisk. Jag köper inte vad som helst och ser med tränad blick. Via foliehattens filter genom vetenskapens lögner och små trista teorier och konspirationsfobier och skrattar rått åt vart månlandningstrick. Jag såg Jesus i ett moln häromdagen. Eller var det kanske Marx eller någon hemlös glomipundare jag sett utanför Ica någon gång, tingandes pengar hur som helst. Var det uppenbart ett tecken ifrån ovan att någon bryr sig om just mig? Annars hade andra sett vad som bjöds mina ögon. Men det var visst bara jag som var utvald denna dag. Jag såg Jesus i ett moln häromdagen. Halleluja, nu vet jag att du finns. Nu har jag bevisat att du finns.